Bryno lägger en passning som är så bra. Bryno passningen är bra. Det är snitt. Och det är fritt och det är mål. Och det är mål. Ja, avvaktande Örebro utvisning ytterligare en alltså. Och då skjuter han mål igen. Men hur skjuter Karl? Grönberg finns med och det kommer ett av för Leksand. Och Patrik Ashley gör mål för 22:a gången den här säsongen.